jag. Här står jag. Det här är Malma Gård. Malma Hilton. I 15 år har de haft djur på naturbete här på Värmdö. Bra tjejer. De startade med hjälp av Världsnaturfonden och kartor från 1700-talet. Folk som kom upp hit och pratade med oss sa det att gud vad vackert ni har gjort. Så här såg det ut när jag var liten. Oh, jag blev alldeles varm. Här lever 230 kor i lyx på oändliga naturbetesmarker. Och Malma håller i hela kedjan själva. Det ska vara bra för djuren hela vägen rakt igenom. Ja, då vet du att djuren har det bra. Och du hittar såklart Malmas ekologiska nötkött på Mathem. Tack, Malma Gård. Du ska alltid stå i vägen.